Hej alla, jag heter Linnea Lindqvist och arbetar som projektledare inom cirkulär ekonomi på Chalmers Industriteknik. Projektet som jag ska berätta om det heter Effektiva och värdeskapande återbruksprocesser för ökad cirkulär produktanvändning. Det är ett långt namn så att vi använder kortnamnet återbruksprocesser. Som ni alla vet så finns det många utmaningar med att arbeta med omställningen för en hållbar och resurseffektiv framtid. En av de utmaningarna är att vi har en väldigt hög konsumtion av nyproducerade varor. Och det är just den utmaningen som vårt projekt tar avstamp i, eller som vi vill arbeta med då. Det vi vill göra tillsammans med projektparterna är ju att minska tempot lite, kan man säga. Vi vill jobba för att produkter och komponenter och material kan användas under längre tid. Och det vi lite mer specifikt försöker göra det är att förbättra förutsättningarna för aktörer som vill arbeta med återbruk. Och göra det på ett lönsamt sätt. Ja, nu försökte jag dela här. Ja, eller, tack! Nu fick jag hjälp med att byta bild. Projektet har två stycken övergripande mål. Det första är konkreta rekommendationer och verktyg för att effektivisera återbruksprocesser och säkerställa ett högt attraktionsvärde för de återbrukade produkterna. Det andra som vi vill göra det är att öka kunskapen och öka spridningen och uppsättning och genomförande av återbruksprocesser i Sverige. Så med andra ord så vill vi få fler aktörer att arbeta med återbruk, få till fler produkter som säljs och köps och underlätta helt enkelt för aktörerna som sysslar med detta. Det kan vara värt att nämna att vi har en svensk kontext, vi tittar på den svenska marknaden. Men det betyder inte att vi inte helt struntar i utblickar. Det finns naturligtvis väldigt goda exempel i andra delar inom Europa. Och det är väldigt relevant för oss att följa utvecklingen på lagstiftningssidan. Vi fick ju höra tidigare idag till exempel då om förslaget på det reviderade ekodesigndirektivet. Och det blir högst det är intressant och relevant eftersom vi behöver förstå hur framtiden formas för det här systemet som återbruket ska fungera inom. Och på den här bilden så kan vi få en helhetsbild av både projektet, hur vi lagt upp det med de arbetspaketen som är valt och av de två fokusområden som vi har. Fokusområdena är försäljningsattribut för återbrukade produkter och vad vi menar med det är alltså vad ska man berätta om varan som man säljer, vad vill konsumenten eller kunden veta, vad behöver de veta för att så att säga gå över till att välja begagnat eller återbrukat i första hand före nyproducerade varor. Och vad är det som gör att de blir lite mer villiga att betala för varan? Det är ju ganska vanligt att kunder har en förväntan på att priset på begagnade varor ska vara väldigt lågt. I många fall en väldigt orimlig förväntan i och med att det finns en hel del arbete bakom att se till att produkterna blir i säljbart skick igen och uppfyller kraven från marknaden. Det andra fokusområdet det är processerna. Att hitta effektiva processer och arbetssätt för att kunna arbeta med på ett smidigt sätt. Det här är själva grundidén egentligen i projektet och det utgår från insikten om att det saknas systematiserade processer, systematiserade arbetssätt. Och det gör att tröskeln blir ganska hög för de aktörer som vill antingen förbättra sina processer, förbättra sina arbetssätt eller starta upp helt nya. Det blir som att man ska springa mot ett mål som kanske är ett rörligt mål och man helt saknar en karta. Det här vi vill bidra. Vi vill börja rita den kartan. Tillsammans med våra projektpartners så vill vi bidra till att hitta rätt, att kunna förenkla och liksom hitta möjligheter till effektiviseringar och samarbeten. Och sen har vi en intressant sak som kommer lite senare i projektet. Vi har inte börjat med det ännu, men det är det fjärde arbetspaketet som handlar om tester. Det är då vi ska testa saker som vi har lärt oss, som vi ser att det här kan skapa en effektivisering. Det här kan vara värdeskapande. Får jag bara fråga, var tanken att du skulle byta bilder? För nej. Vi ser helhetsbilden fortfarande. Ja, men, det är meningen att vi ska det. Det är meningen, bra, förlåt. Ja.
Ja. Nej, jag har inte jättemycket att säga om just de testerna i och med att vi inte har börjat arbeta med dem än. Men att det kan ge då exempel på vad det skulle kunna vara. Det är att vi ser i tidigare arbete i projektet att just de här försäljningsattributen är någonting som tilltalande för kunden. Och att det vi, men vi, eller att vi får en indikation på det och att vi vill gå ut och testa och få någon form av feedback kring att ja, men det kan fungera. Det kan också vara att det är någon som vill starta upp en återbruksprocess och att vi gör det enligt det vi har ritat upp då, den kartan som vi tillsammans tar fram. Det kan ju också absolut vara relevant att vi försöker sia lite om framtiden och nu kommer ny lagstiftning på området. Hur tror vi att det kommer att bli? Det kan ju kanske vara så att vi vill plocka in ett test för att testa hur det skulle kunna fungera. Alltså lösningar för att hantera ny lagstiftning. Här var det meningen att jag skulle byta bild. Den är lite svajig. Så, perfekt. Så till styrkan, den stora styrkan i vårt projekt, det är ju våra projektdeltagare eller våra partners. Vi är 15 partners där vi delat in det i 4 olika typer kan man säga. Skulle säkert kunna dela det på olika andra sätt än vad vi har gjort, men vi har valt att lägga dem som återbruksaktörer. Vilka då är de som arbetar med återbruk som sin kärnverksamhet. Det är deras huvudprocess. Här har man en aktiv roll i hanteringen av produkterna som ska återbrukas och som, ja, i princip man tar i produkterna. Vi har också produktägare eller producenter. Det är en grupp som vill kombinera försäljning av nyproducerade varor med återbrukade varor. Vi har också en grupp som vi kallar för stödjande aktörer. Här förstår ni att det är ju inte bara en typ av aktör utan det kan ju vara många olika. Man stödjer aktören som har sin huvudprocess kring återbruk då. Det kan till exempel vara tjänster kring planering och logistik eller bemanningsresurser. Andra exempel skulle kunna vara att det är försäkringsbolag eller banker som har finansiella lösningar. Och den fjärde gruppen är det vi kallar för kunskapsorganisationer. Här bidrar vi med kunskap och innovationsfrämjande åtgärder. Ytterligare en styrka i projektet med våra projektpartners är ju att vi har en sån bredd i kunskap, erfarenhet och i vilken bransch de verkar. Vi har representanter från elektroniksidan, textil, möbler, heminredning. Och avsikten med att ta in alla i samma projekt, det är ju att kunna försöka få bort de här stuprören som är, skapa en överhörning, hitta möjligheter till effektivisering, hitta möjligheter till fler samarbeten och därigenom stödja en utveckling mot ett ökat återbruk. Och där var jag färdig